Jag menar den. Ja, de är jättegoda. Ja, det. En till. Jag vill till. Okej då. Vill du ha? Nej, det är pappret. Stoppa det pappret. Mm. Det gamla, stoppa det där. Okej, jag lägger det. Jag fick det här så länge. Du är där ungefär halv 20 i. Ja, kommer komma folk här. Vi går bara. Det är ingen panik. Ja. Tycker du det? Jajamän.
åka till Grekland och tugga med. Mm, sätt dig där. Jag sitter ner och står. Okej. Det är bara en station. Ja, eller så tar vi bussen. Det får bestämma. Ska vi hoppa en nästa station? Ta bussen. Titta! Ja, det där. Man kan röra tugga med. Det är jättelångt. Ja, precis. Det är det som är vitsen. Den tanken. Smälter de? Smälter? Ja. Om man eldar på det så kanske smälter. Smälter vid munnen? Vid mjukt, känner du? Ja. Mm. Det är gott. Titta, jag kan spela basket. Titta. Spela basket? Snälla, sluta. Är det blitt? Ska vi gå här då? Jag går av nu. Jag trycker på knappen nu. Jag gör extra steg. Nej, jag stänger det. Papperskorgen. Du får vänta lite med det. Nej! Okej då. Tuggummi! Tuggummi! Hur många tuggummi finns det? Inte så många nu, så att jag äter upp alla. 50 miljoner. Thank you.
Ja, men i början så har ni mer smak då. Sen försvinner smaken efter ett tag. Jag kan tjappa där. Ah, ja.